Efter 164 mil i cykelsaden och en övertygande andra plats i Tour de France hämtar Susanne Ljungskog nya krafter hemma i Sörte utanför Göteborg. Andra platsen på touren är det absolut största som jag har varit med om som cyklist. Men redan förra året blev Susanne Ljungskog historisk då hon som andra svensk tog en etappseger i touren. Något som bara Magnus Bäckstedt klarat tidigare. Då slutade hon hela 10 minuter efter täten totalt. I år var hon bara halvminuten från segern. 30 sekunder känns ju som ingenting då. Och framförallt då när vi cyklar totalt 42 timmar då. Så 30 sekunder, det känns väl lite sådär, var kan jag ta det? Varför gick det inte ända fram? Jag har nog bara ett svar på det, och det är att hon var lite bättre på allting. Och hon, det är vitryskan Zinaida Staurskaja som faktiskt försökte förhandla sig till segern med Ljungskog. Ja, hon försökte ju bli kompis med mig och försöka att jag får vinna detta så får du vinna sen. Typ, men jag vill ju inte gå med på det, utan jag vill ju vinna så att, men det är klart att vi är vänner så det är inga problem. Humöret är på topp efter den största framgången i karriären. Annat var det för 2 år sedan då Ljungskog pekades ut som osportslig efter att hon kört mot landslagskamraten Madeleine Lindberg i ett VM-lopp. Och därigenom brutit mot en av cykelsportens oskrivna lagar. Det som hände var tråkigt och det kommer inte hända igen, utan nu har vi en bra ledare som kommer styra upp det, och det känns bra. Vad kommer hända här resten av säsongen? Ja, nu njuter jag lite av detta som har hänt och sådär, och målet som kommer nu, det kommer vara VM. Så de här världscupsloppen kommer jag bara försöka göra mitt allra bästa, men kanske inte fokusera att jag måste vara bäst och så, utan det är VM som hägar.